Det är som något speciellt med vyerna, även då det är som inte så bra väder. Den borta i stugorna. Jag har gått efter kammen här. Ska väl gå en bit till ditåt, till den där udden där långt borta kanske. Vi får väl se. Ha en bra dag på er. Hej!